Musikgrupp som heter Skrot, och vi bygger instrument av skrot och annat som vi hittar och som folk slänger bort eller som har blivit lite trasigt. Jag heter Martin, där har vi Hans, där har vi Anna, där har vi Anders. Vi ska fortsätta lite grann. Vi brukar uppmana folk att själv bygga instrument, och alla som kommer till vår workshop kommer att gå därifrån med enorma kunskaper om hur just man bygger sina egna instrument. Då brukar vi säga, prova gärna att bygga alla de här instrumenten, det är jätteroligt. Jag ska bygga ett instrument nu, tänkte jag, lite snabbt, som ni inte ska prova hemma. Låt mig betona detta, prova inte det hemma, men i och för sig, ni är ju vuxna, så att ni gör vad ni vill, men jag har varnat er i alla fall. Det är förfärligt. Martin har byggt det här instrumentet till mig. Jag har gjort blomman. Det är väldigt snygg. Det här är bara en plastpåse som låter så här förfärligt. Så det är någon slags funky från en förebild som vi faktiskt har i Australien, som heter Lindsay Pollack. Som han har byggt sådana här funkisar, så då har vi härmat honom, för att han delar allt han gör. Och så gör vi också. Vi har ett företag som håller på med musik och slöjd och teknik och innovationer, kan man säga. Så vi gör olika sorters projekt, och Skrot musikgruppen är ett sådant projekt. Ja, du Martin, vad ska du? Jag vet inte riktigt. Vi ska se. Först, man behöver en morot. De är helt ofarliga, oftast. Och sen en kniv. Det är lite farligt, men inte jättefarligt. Så. Och så. Nu kommer det här inte-momentet, som man ska vara lite... Jättestor borrmaskin. Jag ska alltså borra ett hål rakt igenom moroten på det hållet. Och bara i moroten då helst. Jag såg någon göra det här på internet. Det gick jättebra för dem. Du säger om... Jag testar. Jag börjar den ändå. Det borde gå. Du ser inte helt supernöjd ut, Hans. Nej. Det är så här man gör rivna morötter, för övrigt, om det är någon som undrar. Det tar väldigt lång tid. Jag har en väldigt lång morot, jag valde. Ja. Oj, lite mer rivna morötter. Snart, kanske. Ja! Det blev hål rakt igenom. Ja, det känns lite lugnare nu. Jag ska bara lite till bara, inte jättemycket. Lite mindre bort. Bara där. Där tar jag. Det kommer gå jättebra. Jag lovar. Inga problem. Det är helt mellan mig och mitt försäkringsbolag. Så. 3, 4. Nej! Ja, just det. Sitta och somna till här kan du inte göra. Det gick bra den gången också. Jag ska bara ett hål till. Sen kan alla, inklusive mitt försäkringsbolag, andas ut. Nu har jag bara färdigt. Jag ska nu stämma den här lite grann. Jag har köpt ett oerhört dyrt verktyg från Tyskland av Adamantium. Påminner starkt om en vanlig potatisskalare, men den var väldigt mycket dyrare, så att den måste vara bättre. Sådär. 5.
fancy. Så där. Varsågod. Munstycke från en saxofon och en bit sugrör faktiskt. Ska avsluta detta mästerverk. Så där. Nu kommer den stora frågan. Går det verkligen att spela på den här moroten? Fantastiskt. Och för att vidhålla då det här trädgårdstemat så har Anna tagit fram elspaden. Och när jag säger elspade, då menar jag elspade. Exakt. Och likt vintage smuts, kan vara cement kanske. Vi får se. Så som alla skickliga tv-kockar har jag även byggt ett instrument till Hans. Så vi kan ha en liten råkostduett här till sina lunch. Man måste naturligtvis ha ett tips som man får lov att bygga också, eller med mindre, med färre riskmoment ska jag säga. Låt mig demonstrera. En papprulle! Såna här som när man tar plastpåsar i affären när man ska köpa morötter kanske. Eller bananer, vad vet jag vad man vill bygga av. De slänger bara bort dem här i affären. Helt onödigt. De är utmärkt att spela på. Man behöver göra ett ljud med munnen, nämligen det här ljudet. Det är inte jag som har uppfunnit det ljudet. Sen sätter man munnen mot där och sen... funkar jättebra. Hitta en lite större rulle. Passar ihop den där. En bit av en gammal petflaska. Måste jag ha en mikrofon till balalaikan, ukulele, instrument, mackapären där bort också. Det är ingen sladd på de där, Hans. 2017 vet du, det händer grejer. Nu blir jag tradjas. Mm.
Tackar vi så mycket för oss, så kommer vi att ses lite senare, skulle jag gissa.